hej och välkomna till den här bloggen. Därför ska jag unga. Jättefina. Jorsänga hej. Vi är i Utrika. Santa. Lucia. Det kommer någon dag. Vet nog vem det är. Det är Santa Lucia. Santa. Lucia. Får han låna den? Men varför kan du låna den? Han vill låna den. Okej då. Det går bara, det går bara. För pappa kan kolla. Till julen, till jul. Anna, Anna. Men tjocken är borta. Lämna den med spis. Nu vill det inte vara för pappa kakor glis. Dina tjåda sitter i huset. Tist, tist, huset. Titta, titta. Nu ska du sova. Alla ska sova. Tip, tap, tip. Tip, lille tip, tap. Tist, tist, huset. Låna, tåna. Bli i huset. Ooh.